Hejsan, Roland Tellus trippelåtta här. Jag tänkte vi skulle prova att göra lite experiment. Jag satt och funderade på att bygga mig en liten personlig länk till cello för att kunna använda en bärbar och kunna gå ut på valfri cellokanal, till exempel på kanal 8 här i Stockholm eller med personliga kontakter. Då tittade jag lite på lösningarna och det fanns ju att köpa såna här färdiga boxar för att koppla ihop en dator med cello. Men jag tyckte de var lite dyra, så jag letade efter en alternativ lösning. Och jag tror jag har hittat något nu. Vi ska experimentera lite. Jag har en sån här bärbar Bofeng som jag köpte för några år sedan på eBay. Den gick väl på 250 spänn eller något sånt där. Fungerar alldeles utmärkt. Men istället för att ha en dyr box och koppla till den så hittar jag den här sladden som är, ja vad är det egentligen? Det är en sladd som är gjord för att kunna använda ett vanligt telefonheadset, sånt där som du har till mobiltelefonen, och använda det som headset till den här bärbara. Så det är en sån här Kenwood-kontakt i ena änden och sen är det en 3,5 mm hona i den andra, gjord för såna här fyrpoliga kontakter. Så den tar vi och sätter i där i den bärbara. Sen behöver vi ju någonting mer. Och det är en Y-splitter. Det här är då en fyrpolig kontakt här som egentligen är avsedd att sätta i mobiltelefonen. Och sen är det två stycken 3,5-er. En för mikrofon och en för hörlurar som gör att man kan använda vanlig hörlur och vanlig mikrofon till mobiltelefonen. Är ni med? Då sätter vi den här. Ganska simpelt. Så. Och sen behöver vi ju då en sladd för hörlur. Så. Och sen behövs det en sladd för mikrofon. Då tog jag lite här som jag hade i skrotlådan. I andra änden då. Där vi har ju kopplat in det här till datorn. På den här datorn har jag ett ganska dassigt ljudkort. Så att det funkar inte riktigt som det ska. Så istället så har jag köpt ett sånt här litet USB-ljudkort. Tror det kostar 40 spänn eller något sånt där. Och till det då så kopplar jag nu det som var kopplat till mikrofonuttaget på radion kopplar jag till hörlursuttaget på ljudkortet och vice versa. Så. Och sen så ska vi då slänga in den här på datorn. Bara ta en ledig USB-port. Så ska det komma igång av sig själv. Sen startar jag cello på datorn. Där har vi det. Ska veta att det här är inte lätt utan glasögon. Jag råkade göra misstaget förut när jag höll på och började spela in här att jag råkade gå ut på kanal 8 här i Stockholm. Det var inte så jättebra. Men jag kopplar in mig på den här ekokanalen som finns inbyggt i cello som gör att man kan eka det man själv säger. Sen slår vi på radion och då är det lite sådär fingertoppskänsla med volymer och sånt där. Det får man alltid ställa in i efterhand. Nu har jag ställt in den här på en PMR-kanal då, för att kunna experimentera lite. Räckvidden är ju inte sådär jättebra på PMR. Så att det, men jag tänkte i framtiden kan man använda i princip vad som helst och koppla på här. Man kan använda en bärbar 69 MHz burk till exempel på en annan kanal än kanal 8. Sen har jag en till sån här liten bärbar Bofeng. Det här var en sån här svinbillig 90 kronors burk. Och som nästan alla kineser så har den ju
sån här talsyntes i sig, så den talar om vad den håller på med. Då ska vi se om vi kan få det här att spela då. Nu har jag aktiverat Vox i Cello. Och jag har aktiverat Vox i den bärbara. Och teoretiskt så borde det ju funka nu då. 1, 2, 3, testar. Ja, det är ju inte världens bästa ljudkvalitet. Men man får ju hålla på och mäcka lite grann med nivåerna för att få det att stämma som det ska. Nu verkar det ju funka som det var tänkt. Och förmodligen så kan jag lägga den här på vilken cellokanal som helst sen. Och det fördelen för mig då, det är att jag sitter i rullstol när jag tar mig runt. Och jag rör mig mest här hemma i mitt eget centrum och i Vällingby. Och det når jag utan vidare från rullstolen och hem. Det har jag testat förut. Mellan två bärbara. Det gör att jag behöver bara ha med mig den här lilla manicken. Så kan jag i princip ta ut var som helst. Var jag än är. I närheten av hemmet. Idén kan ju byggas vidare på. Men jag tycker att den var rätt suverän. För den, det var en ganska billig lösning. En del grejer hade jag redan i min skrotlåda. Och en del grejer var jag tvungen att köpa. Men jag tror att sammanlagt, om jag räknar in alltihop, allt material, exklusive datorn då, så ligger jag nog på en, ja, kanske 400 spänn sammanlagt. Och det var mitt lilla experiment för idag. Tack och gör!